We're here. Do you understand? Here. Yo allihopa, välkomna till en video, fett kul att ha er här. Hoppas ni mår dunder. Ja! Vi mår dunder. Det är dags för en, vad heter den här igen? Dyrt versus billigt igen. Idag har jag min storbrorsa Theo och vi har Linus, Ernst, Plingplong. Plingplong. Killen med många namn som kan aromer och grejer. Så du kan ju det. Du är rätt duktig när det gäller till smak, provning och grejer. Skulle jag säga. Du skulle säga kul. Mm. Det vi kommer göra idag är att jag har två grejer som jag kommer servera de två. De ska gissa vilken av dem som är det dyra och vilket som är det billiga. Linus har två grejer att servera mig och Theo. Och Theo har två grejer att servera mig och Linus. Som är dyrt eller billigt. Mm. Det här kommer bli fett kul. Vi kör igång. Och det är jag som startar. Glöm inte att pausa videon nu och lämna like på videon om ni vill ha en del trevligare. Del 1 var väldigt uppskattat, så det var jäkligt kul. Så jag vet inte om vi kan slå det like-rekord. Det var typ 10k. Kan vi slå det, tror jag? Ja, det märker vi. Mm. Tror du det? Mm. Ja, jag tvekar. 12k. 12 000. Alla likar videon nu och glöm inte att prenumerera på kanalen om du är ny. Och sen får ni jättegärna kommentera så här idéer som vi borde testa och smaka eller vad fan det kan vara till nästa video. Nu kör vi igång. Let's fucking roll this shit. Okej, så det här är då eran blindfold-grej. Ni får inte se vad det är. Så jag kommer börja med nummer 1 nu. Ja, det är dags redan nu. Det är dags redan nu. Nu ser jag 0. Ja, jag med. Okay. Ingen väg. Boom. Det är viktigt. Nej, man måste... Det är viktigt. Det är viktigt del. Tyst. Oh, jävlar. Det där är det. Oh. Ni har två stycken olika typer av öl framför er. Båda är lager. Men det är ändå ganska stor färgskillnad på dem, om jag ska vara helt ärlig. Ena ölen kostar 10 kronor, 10 eller 11 kronor tror jag var. Och den andra kostar 30 kronor. Oj. Jag säger väl bara pling plong ding dong. Vart är de då? Ni känner framför er. Vad fan är det här? Där är en, och sen har den andra där. Okej, okay. Vilken är första jag ska lika? Åh jävlar, vilken, är båda, alltså, Linus högra är samma som min högra? Ja, det är ju dumt. Nej, det är det inte. Men kan vi göra det alltså? Om jag gör så här, för då är det ändå så här att nu har jag ändrat. Okay. Nu är jag höger. All right. Vi testar. Ni ser ingenting? Nej, jag lovar. Okej, testa då. Ni börjar med nummer med höger. Jag tror att man måste dricka på ett speciellt sätt med de här. Ja. Så här snabbt. Det här är så obehagligt. Du bara halsar ner till dig. Du bara kör. Var du törstig eller? Ja. Ah, ja. Gott. Mm. Okej. Okay. Vänta, måste bara... Mm. Vad tyckte smakkonungen Ernst om det här? Mm, jag ska påbörja på den här bara lite snabbt. Nu tar vi andra. Jävlar, det luktar utekväll. Åh nej, det är fan svårt. Det är svårt, okej. Okay. Alltså, den ena ölen är liksom 3 gånger så dyr som den andra. Så kan jag säga. Men, vänta. Jag tror jag vet. Okej. Okay. Säg inte någonting. Men känner ni er klara? Nej, vänta. Jag är klar. Om ni tror att den första var dyrast, räck upp en hand. Den högra alltså? Ja, den första. Vänta, dyrast? Ja. Okej. Okay. Om ni tror att den... ja, ni börjar säga... Okej, vänta. Ja, ni kan kolla. Jag kan säga att ni båda hade fel. Nej, du räcker inte upp handen. Vad sa du? Du räcker inte upp handen. Nej. Nej, det är det första. Man ångrar sig. Han sa fel. Nej, men okay. Var den här... Ja. Det här var typ mer len i smaken. Ja, det var det. Den här var lite mer alltså, kolsyra. Ja, det här var jävligt mycket godare. Jag kan säga så här, det här är en värmdöl faktiskt. Oh. Ja. Och vi är ju på värmdöl nu. Känner man, den här är ju blaskad. Ja, den är. Den är mycket mer smak. Ja, den här var mer rejäl. Det är helt sjukt. Fast den här var typ mer rund, var därför. Och äcklig öl, eller... Ja, men det är så här dyr öl. Det var det jag tänkte också. Jag tänkte så här tvärtom. För att den här var lite mer kolsyrad. Då tänkte jag så här... Blaskig, kolsyrad öl. Ja. Nej, men ni gjorde det helt okej. Nej, jag skämst. Okej, båda... Jag trodde du skulle ha det. Jag trodde fan jag dricker det här då. Ja. Har du druckit mycket öl i dina dagar, Linus, eller? Otroligt mycket. Och alltså, det är därför jag tycker att jag borde ha satt den här. Fan. Okej, boys. Jag kan säga så här. Det ni är framför nu, det tror jag aldrig jag någonsin har sett på YouTube. Inte i Sverige i alla fall. Eftersom någon har testat så här. Jag har inte sett allt kanske. Men, och det är två olika grejer ni ska äta och smaka. Det skiljer sig inte alls stor prisskillnad på det här. För det är liksom, det är samma pris nästan på exakt allt av det här. Mm. Det är, jag vet inte, ja, det är lite sjukt. Men, och jag tänker att... Är det båda, alltså är samma produkt? Min höger är samma som Linus höger. Nej, det är det inte. Men du gör det direkt. Ja, det gör. Vad ska jag göra nu? Jag ser ingenting. Nej. Vad är det här?
Okej. Okay. Oh! Jag kände till fingret. Kan inte du typ lägga upp det så att vi bara... Ja, men jag gör det. Jag lägger upp det. Jag lägger upp det. Ja, jag har inte fingret. Vad känns det så? Jag vet inte. Okej, okay, här. Nu har du det på skeden. Ät inte den. Ät inte den. Ta inte jättemycket. Jag blir jättenöjd. Nej, alltså, fy fan. Okej, då. Okej. Du har väldigt lite där. Okej, vart är? Här är skeden. Okej. Okay. Ska ni äta det på tre? Oh. Så jävla äckligt. 3, 2, 1, kör. Kör bara. Och han käkar det. Nej, vad är det här? Linus käkar det. Jag fick bara vara äckligt. Nej, alltså jag kommer inte äta det. Men det är inget äckligt. Alltså det är till för att äta. Det är till för att äta. Ja, men du vet vad jag gillar och inte gillar. Jag öl i magen på hand. Nej, men det är det här. Är det något jag gillar? Ja, det är nej, inte. Det är inte. Jo, nej, det är det. Det är ingen räk eller något sånt där, jag lovar det. Inget skaldjur eller något. Det kan vara något att dricka. Nej, men sådär låter det. Vad är det för något? Vart är det? Nej, alltså jag vågar inte äta. Men Tena, det är inget farligt, jag lovar det. Nej, det var ingen fara. Han sitter och dricker öl och äter det där. Det är helt två olika grejer som absolut inte borde blanda. Jag röstar chansen på det där. Nej, jag äter inte det där. Jag tar inte en till tugga. Jag kan. Men du tar en till tugga. Jag har slickat på det, jag tycker inte jag. Ja, men jag måste ju veta vilken som är dyrast. Du måste också, kom igen nu, bete dig. Okej, jag slickar på det, jag är klar. Jag tar nästa. Ja, det är säkert samma skit. Släng upp. Okay. Alltså om det här är någon sån jävla kattmåte, jag kommer slå dig. Okej, nu gör vi det här på tre. Nej! Jo, sluta håll på nu. Vi gör det på tre. 2, 1. Vi måste göra det, okej? Okay? Jag hade det med mig. Ät inte det. Ät inte det. Skärp igen! Åh, fy fan vad äckligt det smakar. Fy fan vad äckligt. Vad är det? Nej, det här var mycket värre. Jag tårar av dem. Nej, det ni precis käka var barnmat. Oh. Bebismat. Jag är helt såhär, jag är helt tårögd. Det var så illa alltså. Alltså titta på det här. Ja, det var första. Det här tycker jag är jordnussmör. Jordnussmör alltså. Jag tänkte på såhär, jag kände typ potatis. Jag bara såhär, vad fan är det? Men det där var fan katt. Det här var katt. Vad var det? Jag vet inte. Men det är spagetti och köttfärssås. Den här är ju 100% dyrast. Alltså. Ja, vilken tror ni var dyrast? Den här, det är lite mer såhär välgjort. Jag fick in en hel jävla massa bitar och grejer i munnen. Alltså, vänta lite, jag kommer fan inte ihåg nu vilka saker. Ja, men exakt. Den här första var dyrast, exakt. Den var det. Ja, ni båda hade rätt på den här. Och det smakar inte gott, köp inte det. Nej, så, men det var bara någon kron. Fixa också med hela barnet sen för det här alltså. Jag mår illa. Alltså, jag tycker synd om barn som äter sånt här. Ja, helt ärligt. Till och med åt vi sånt här när vi var små? Eller gjorde vi det allihopa? Gjorde vi säkert, men alltså. det var onajs alltså. Ja, det var vad det smakar skit. Okej, så nu kommer lite reklamavbrott här. För ungefär en månad sedan så var jag och Theo här. Som är riktigt drabbad. Vi var i Borås hos Stay Hard och det är en jäkligt fet grej med dem. Så nu kommer ni få se vad vi gjorde där. Och det här är i samarbete med Stay Hard. Se till att kolla klart hela klippet. För jag tror verkligen att ni kommer digga det här. All right, let's go. Oh, all right. Yo. Välkomna till Borås kan man kunna säga. Jag är i Borås just nu. Jag befinner mig utanför Stay Hard och det är där vi ska gå in nu. Och den här lilla biten just nu är i samarbete med Stay Hard. Det här kommer bli fett som fan. Vi ska in där, testa lite kläder och det är lite oklart faktiskt vad jag ska göra. Jag vet faktiskt inte riktigt allt jag ska göra, men det ska vara jäkligt fett och det här borde ni får inte missa det. Det här kommer bli fett som fan. Så vet du vad? Vi rullar in hos Stay Hard och kollar vad vi ska göra där. Let's go. Nu är vi inne här, vi står hard och det är det här vi kommer hänga i den här lilla, vad ska man kalla det, nästan för all, nej vet du det, vardagsrummet, lite så här vardagsrum, det är mysigt här, soffa, spegel, allt möjligt. All right, så här kommer jag testa lite kläder som vi sedan kommer lägga i tre olika boxar som ni ser här. Jag kommer välja ut massa kläder här, det kan vara allt från skor, t-shirtor, jocktröjor, hoodies, brallor. Det kommer lite allt möjligt, vi har till och med solglajer här liksom. Så har man bra med? Nej. Okay. Så jag kommer fylla tre lådor kommer vi fylla med grejer, jag ska fylla dem så mycket jag kan. Och de här tre lådorna sen kommer jag att tävla ut på min Twitch livestream den 7 juni. Vilket kommer bli fett, var det 7 juni? Mm,
är. Söndag 7 juni kommer tävla iväg de där tre lådorna. Jag ska se till att göra dem så maxade som möjligt, fylla dem. Och grejen är, jag har inte superbra koll på mode och så vidare, så jag vet inte jättemycket om så här, kläder, vad som är nice och som inte. Men vi kollar vad som sitter bra och vad som ser bra ut. Men jag kan säga direkt här nu att här gömmer sig en kartong här under. Det är ett par dojer på Philip Lane skor. Jag tänker att vi ska testa dem sen. Det här kommer bli jäkligt maxat. Men vi lägger dem här nere så tar vi lite senare. Ja, men vi börjar med lådan nummer ett helt enkelt. Så jag tänker att vi lägger fram den här, det kan vara nice. Så man vet vad man har att göra med liksom. Och sen vet jag inte riktigt. Vi börjar med hoodie. Jag såg direkt när jag kom hit att jag tyckte den här var jäkligt fint. Jag gillar orange, jag gillar Champion, jag brukar rocka såna grejer helt enkelt. Så jag tänker att vi testar såna här hoodie. Kolla vad den går för helt enkelt. Om den sitter upp på mig. Det här är en medium, jag är egentligen large. Så den sitter lite på mig. Men annars, jag tycker, är det orange eller är det nästan brunt? Lite orange-brun skulle jag nästan vilja säga att den är. Jag har ju en exakt likadan sån här i grön. Skön, fet. Jag tycker vi lägger ner den i första lådan. Lätt. Den flyger ner där. Första plagget flyger ner. Jag tyckte den här var jäkligt fresh. Tommy Hilfiger Crewneck heter det, tror jag. Men tänk så här, nu har jag haft den i en hoodie. Det är typ en sweatshirt. Okej, okay, det kanske... Så du ska ha typ en tisch i så fall. Okay. En vit tisch helt enkelt. Ja, men det tycker jag låter bra nu. Jag har hört mycket om de här. Är det något speciellt med de här tischerna? Jag vet inte. Vi testar en sån här. Jag tror inte det ska vara något speciellt med de här egentligen, men de... Jag har bara hört folk snacka om dem. Tänk om jag var på värsta bulken här liksom. Vad hade hänt då? Åh jäklar! Det har satt bra vid armen sen nästan. Eller? Okej, okay, var den här nice? Den här till orangea. Är det här nice? Ja, jag tyckte det här var fresh. Det var fresh. Den här tischen, den flyger ner. Ja, men vadå? Jag tycker det är nice. Då ska den ner helt enkelt. Så är det bara. Jag tänkte faktiskt nu på dojor. Jag personligen har ju väldigt breda fötter. Alltså extremt breda. Jag kan visa här nu, vi ser. Alltså jag vet inte om man ser. Men jag har alltså väldigt breda fötter. Och jag vet att den personen som vinner den här lådan kanske inte har så breda fötter som mig. Så jag kommer välja dojor som kanske inte riktigt passar mig. Men som jag tycker är jäkligt snygga. Som jag önskar att jag kunde ha. De här tyckte jag var riktigt feta. Lite sportiga. Champion är lite sport liksom. Det här är grejen med mig. Jag får ju dra upp snörerna så jäkla mycket. Nu kan det vara så att de här passar mig jäkligt bra. Nu är frågan om det här. Är de här snygga? Tänker vi oss med tischen på, eventuellt tröjan också? Jag lämnar en like. Feta. Satt bra. Snygga. De flyger ner i lådan. Brals. Jag vill ha en hel outfit här i. Vi har skor. Vi har tisch. Vi har hoodie. Det är dags för brals. Och här är min svaga punkt. För jag har så svårt för byxor. Vad som ser bra ut, alltså på mig. Och vad som sitter bra, för det är låren alltså. Det är tufft. Är det bulk, är det def, så bla bla bla. Du vet, storlekarna man flyger upp och ner. De här kommer inte passa mig. Jag själv tycker att det här, liksom bralsen, alltså färgmässigt liksom. Tisch och skor och tröja. Jag tycker det är snyggt som fan. Med typ orange, brunt liksom. Till det är riktigt sommarlåda. Ja, exakt. Jag vill ha en sommarlåda här. Jag tycker det här var nice. Jag kommer nog inte kunna testa de här, för det här är inte ens min storlek. Size 31. Det har inte jag. Jag har typ 33-34 någonstans där. Måste ändå säga att jag packar helt okej. Alltså, nu känner jag så här. Okej, vi snackar sommarlåda. Det är där vi är. Vi vill ändå ha ett par brillor. Ja. Vad sjukt. Du kan ju lägga ner dem i bakfickan så här. Du kan ju lägga dem här. Tjena. Du kan ha dem. Alltså, du kan ha dem i handen. Alltså här. Fan vad nice, det var skitnice. Okej, nice, vi testar hur de ser ut. De är typ som så här skidglajer typ. Påminner om när jag skott typ. Det här passar nog inte mig, om jag ska vara helt ärlig. Men man vet aldrig. Fast no joke, det här är lite vibe till den här outfiten. Jag ser inte ljuga, det är det faktiskt. Det är det. Det sitter säkert någon som kollar på den här videon som bara där, lägg ner dem, hoppas jag gör det. Vet du vad? Jag kommer göra det för din skull. Ja, vi lägger ner de här brillorna, jättebra. Och de tar ingen plats heller, så det är kanon. Vi är inne på sommar, vi är inne på lite vibes, lite Miami Beach. Nej, det är vi inte, kanske inte. Eller jo, kanske, man vet aldrig. Kepsar. El Patron. Den här, We Rob Banks. Shout out till Kasper, han älskar den här, han vill ha en sån här. Jag vet att han skickar den, jag måste ha en sån. Jag tänker att de här är riktigt feta. Alltså no joke, jag tycker de är fett nice. El Patron är fet. We Rob Banks, fast The King. Måste bara säga att lådorna är jäkligt feta. Nu är mitt Karlsson på taket hår lite överallt, men den här var skitfet, vi lägger ner den här. Frågan är bara, satan var den här kommer ta plats, den här lådan. Men det får du fan göra, för keps är en viktig grej. Jag glider alltid runt med en keps. Annars så funkar det inte liksom. Speciellt när det är sommar liksom, solen skiner, man måste ju vara the king liksom på playan. Ja, vi får se om den här glider in. Jag måste kolla här nu. Det här kan bli lite knasigt. Jo, men det gör den ju. Och sen locket på. Nu börjar lådan fyllas upp lite, vi har lite grejer. Jag tänker en bäckningsbag, alltså. En sandkvistare. Så en riktig gammal så här pensionärsgrej. Farfar. Men de här skulle ju typ ha, det är så här va? Är det så man kör va? Och sen kommer jag ihåg, alltså, jag vet en skitbra grej. Du kan ju bara lägga ner din burk här liksom. Sen när du går där på playan i sommar, då bara drar upp den, öppnar den och bara, off, nice liksom. Så,
Den här kan vara chill. Vi vill bygga en sommaroutfit här. Det är det vi är inne på här. Det är liksom maj nu. Vi måste ha det nice. Jag tyckte den här var bra. Stor och så vidare. Plats med hur många burkar? Skitkul. Den flyger ner där. Nice som fan. Vi är inne på sommar. Och jag har sagt det 1000 gånger. Men jag säger det igen. Sommar. Här har vi den somrigaste t-shirten du kan hitta. Och jag såg att den här var i storlek L, så den kan vi faktiskt testa. Och den här är lite, den här verkar vara lite större av sig i modellen. Fattar Samuel, vi har tugglat runt på playen i sommar och bara fattar de här och sen de brillorna jag li. Där har vi en outfit. T-shirten flyger i. Jag känner att vi har byggt en jäkligt bra låda. Låda nummer 1 är klar. Det är en riktig sommarlåda. Den är fet. Jag diggar den. Jag tycker på riktigt den här är nice. Vi har, ni vet vad jag har lagt i här. Så det är jäkligt fett. Alla lådor som jag kommer bygga upp här nu, alla grejer kommer finnas länkade till Stay Hard där ni kan få en rabattkod på 25% och den kommer vara tillgänglig under en viss period bara. Så om ni är sugna på det, kika liksom lite extra på vad det är jag har lagt i för produkter och så vidare. Och om det är någonting du skulle vara intresserad av att köpa så är det bara kolla i beskrivningen. Där står allting. Jag länkar till Stay Hard helt enkelt. Så på med locket. Ja, det fick plats. Sticker upp lite där till mig, det är nog kepan tror jag. All right, så nu kommer jag på 9 stycken snabba frågor som jag ska svara på här. Jag har faktiskt ingen aning om vad det är, men jag antar att jag har lite med kläder och så vidare. Så vi kör igång, 3, 2, 1. Är du med? Jag är med. Vilket är det bästa spel som någonsin gjorts? Alla kategorier, alla plattformar. CSGO. Vem är den bäst klädd i gamen du vet? Jag. Denim eller skinn? Jag vet inte, vad är denim för något? Jeans. Jaha, jeans. 3 saker du tar med dig till en ödö. Mobilen. Nocco. Oj, det här var inte snabbt alls. Det här var inte snabbt, min dator. Stallone eller Schwarzenegger? Ja, jag vill säga Arnold Schwarzenegger. Nästan som mitt efternamn faktiskt. Stallone, Schwarzenegger. Exakt. Ganska likt. Death metal eller dansband? Du kör på dansband där. Vad skulle du aldrig ta på dig? Klädmässigt. Jaha, jag trodde det kom någonting efter det. Vad jag aldrig skulle ta på mig klädmässigt? En hatt. Bästa staden att koppa kläder i? Måste vara Stockholm. Finstrumpor eller tubsocker? Tubsocker. Det är typ det jag har på mig nu. Ja. Ja, jag har alltid på mig det, även på sommaren också. Damer och herrar, det är dags för låda nummer DOS. Nu kör vi. Okej, så det jag kommer göra nu, den kommer inte vara så mycket kanske som jag hade valt det. Men det finns säkert många andra som tycker att shit, det där är nice. Så nu kör vi bara. Jag ser direkt här. Det här är ju flygit in lite bland trenderna. Vad tunn den här var. Jag trodde det skulle vara som en skottsäker väst nästan, men det var det inte. Det är som en väst. Fast det ser ut som när man ska ha... Det är som en, du vet, en flytväst nästan till det. Tänk på det. Yeah. En riktigt tunn flytväst. Oj, vad den inte passar i. Däremot den här ser jag. Här har vi en till. Alltså jag börjar använda väst fett mycket nu på senaste. Och det är på riktigt fett chill. Jäklar vad skön den var ju. Till skillnad från min lalle jag springer med. Alltså no joke, den var skön som fan. Riktigt skön. Och det var lite tjockare. Så det här var nice. Okej, okay. Sommar på Sverige är ju inte jättevarmt. Okej, okay, nu är det inte... Okej, okay. Jag ska inte tänka sommar i den här lådan. Den här var nice, den här var faktiskt chill. Jag lägger ner den, första grejen blir en väst. Jag vet inte varför, men jag tyckte den här hoodien var riktigt fet. Jag vet inte, vi testar den här i storlek L. Jättebra, det är det jag bär. Den här var riktigt nice. Den här var skön. Fan, den här hade jag velat haft alltså. Vi smörker ner den här lådan, det blir jättebra. Dunder på tullen som jag hade sagt. Vi behöver en tisch i det här, man behöver en tisch till. Måste ha en tisch under en hoodie. Och under västen, självklart. Vi har en Vans. Skön. Chill, soft, men sen så har vi den här också. En Philip Lane tisch som är jäkligt fet. Och den är inte så överdrivet skrikig, den är väldigt så här low key. Eller ganska low key i alla fall. Det är inget så här splash på ryggen och massa bling bling blong och sådär. Frågan är, vad passar bäst? Den här eller den här? Det ska vi ta reda på nu. Vad ser du till då? Jag vill nästan testa hur det ser ut. Yo, my name is Plane. Okej, jag tycker det är fett. Jag... Vansen är lite mer, du vet, så här slapp, lite mer så här baggy. Och jag själv vill inte ha såna typer av t-shirt när jag har en väst på mig. Den här satt lite mer slimmad, som jag kan tycka att det är nice det. Så jag tror det får bli den här. Oh, den här lådan är cool. Svart, röd. Ja, svart och röd, det är det den är. Vi kör de här ljusa till det här. Passar det här bra, hur ska vi lägga ut det? Vi lägger ut det så, och sen bara en väst lite lätt. Det är en tumme upp, det är en tumme upp faktiskt. De här brallorna, det har ju blivit den värsta grejen. Alltså det är många som springer runt med de här på sig. Och jag förstår faktiskt varför, för de är väldigt sköna i... Alltså stretchmässigt liksom. Det är som ut som ett par kostymbrallor liksom. Det är ett par mjuka till nästan. Riktigt nice, riktigt nice. Så de här flyger i, jättebra. Och nu behöver vi egentligen bara ett par skor, känner jag. Sen är vi nästan klara, kanske ett par brills eller något. Vi behöver ett par skor, ett par dojer. Men jag känner så här, det finns många typer av olika skor.
Och jag föredrar ju lite sköna, lite luftiga dojer. Jag har väldigt breda fötter som jag sa innan. Och jag såg några rackare här som jag tror kan vara riktigt nice i det här. Det är ett par vanstofflor när jag strumpar på mig då. Och jag har väldigt breda fötter. Jag kommer dess innan. Ja, man ska ha utan strumpor, jag har tubsocker på mig och jag har kalanka fötter så kanske därför. Men vet du vad? Jättebra, jättenice, skitsnyggt. Vem vill inte rocka runt med det här? Kinga runt med det här på playan eller på stan, hemma, vad vet jag. De här flyger i dunderpatruller. Jag känner generellt att den här lådan är, den är nästan mer maxad än den andra. Nej, jag struntar nog nästan i brillor på den här. Eller? Även watch. Watch together liksom med boysen i Discord. Nej men alltså, Filippina är lite bling bling. Väldigt bling bling där, väldigt tofflor, allt möjligt. Varför inte bara kring runt med lite guld? En guldklocka liksom från William Strauch. Hur säger man det här? Jag vet inte om man säger Strauch. Från William i alla fall. Från William. Jag vet inte om man säger det, så vi struntar i det. Men ärligt nu. Nej, vet du vad? Jättebra. Gold, bling bling. Plain bling bling. Vans and shit. Ja, det blir jättebra. Det är där vi nöjer oss. Det är där vi nöjer oss. Den här lådan kommer också att finnas länkar i beskrivningen med 25% rabatt på under en viss tidsperiod. Ni kan checka in länkar i beskrivningen och så vidare. Om ni är sugna på att kolla exakt hur pluggen ser ut och sitter och befinner sig och så vidare. Så jag tycker att vi smäller igen den här lådan. Det är dags att bygga låda nummer 3. AK den sista. All right, all right, all right. Så jag såg en grej innan. Den här hade kunnat vara fet. En vindjacka. Regn, ja, vind är det va? Du ska aldrig knäppa alla jackor. Ja men jag vill ju se hur det ser ut om man knäpper och inte knäpper. Alltså jag tycker den var fet. En du, eller vet du det? En vindjacka. Fet. Jäklarna, vi kanske borde öppna upp den här. Så nu är vi redo. Den här flyger definitivt i lådan. Det här är Biggie liksom. Och han är ju the king. Så den här tror jag kan vara fet. Den här är lite så här, lite oversize-aktig. Den är, om vi kollar storlek så ska den här vara i, kanske, här sorry. Storlek L. Så den ska vara, den är, jag antar att den är lite oversize. Den satt ändå bra i armsen. Alltså, okej, fatta det här med jackan på sen. Det kan bli nice. Och nu, en jäkligt fet grej. Alltså det här får vi inte glömma. Dojerna jag visade i början här. Vi har dojer från Filipplane. Jäkligt feta. Tror jag vet hur de ser ut. Och jäklar, det här är ju... Jag vet inte om de här är i min storlek eller så jag kanske inte ens kan testa dem, men... De här är feta faktiskt, jäkligt feta. Och om vi kollar storleksmässigt då, jag vet inte om jag vågar testa de här. För jag har säkert vidare för att jag tänker så bara tö ut de här så. Okej, det är 44 år. Jag kan inte testa de här. För då vet jag inte riktigt vad som kommer hända. De här är riksfeta, jag tycker det. Det är lite poppigt och lite modernt med såna här lite högre skor. Så jag tror den här kan vara jäkligt feta. Med Biggie och jackan liksom där. Ja, lite bling-blong. Typ på med dem nu. Ja, jag tycker vi lägger ner dem här. Dojerna glider ner, tishan glider ner. Jag måste bara ta med tishan med. Så, jättebra. Tishan glider också ner. Det här är en dunderlåda, den här är sjuk den här lådan. Och vad behöver man till en sjuk låda? Jo, man behöver ett par brillor. Nu måste vi hitta bra brillor. Och vad är det för någonting? Nu snackar vi. Det här vet jag inte riktigt om det här kommer passa bra till outfiten. Inte? Nej. Det här kan no joke vara coolt. OC. Nej men det här är väldigt runda och fina. Men okej, jag tycker vi kollar de här också först. Det här är typ samma fast lite, vilken färg skulle du rekommendera? Det här är runda. Ja. Det är inte helt runda. Det är sant, det är sant. Det var blått massa, eller nej. Vad sjukt. Det var typ sjukt, testa de här. Testa bara färgerna. Vad skönt att kolla runt så här. Det här var asskönt ljus i de här. Alltså jävla, det är som de så här color grader så här, videos på YouTube eller Instagram bilder så här. När folk kör så här, alla influencers kör så här blått jävla sken på sina bilder du vet. Lite som den här Miami-burken, typ så. Vi behöver ett par brows där. Självklart behöver vi brallor. Jag vill ju nästan säga att det ska vara en liten cool, udda outfit. Tjena, hej liksom. Jag vill typ nästan säga ett par mjukisar. Jag vet, det är så jättefånade bakom kammen. Nej, du kan inte förstöra outfiten. Jag förstör, men va? Okej. Ärligt nu. Tänk dig ett par Lacoste kortbrallor. Liten oversized tisha. De där brillorna. Kanske jackan om man känner för att det är jävlar och blåser ute. Sen bara kommer Filippine dojna. Som sticker ut extra mycket. Eftersom du har shorts på det. Jag kommer lägga ner kortbrallorna. Jag tänker att det ska vara en skön stil. Alltså jag själv personligen hade tyckt det här var svin nice. Okej, om jag får allt det där och sen bara, vad är det för brallor? Yes, det är kortbrallor. Så hade jag tänkt, på sommaren, nej typ året runt, jag glider alltid runt i kortbrallor, det är asskönt. Någonstans där känner jag att det är nice, men för att maxa den här lådan lite extra så behöver vi en kepa. Vi tog de där förut och jag tänker typ, jag tycker de här var jävligt feta. De där, jag tycker, diggar, den här färgen tycker jag är riktigt nice. Ja. De här ser det sköna. Jag tänker att vi smäller ner med den här lådan. Den här kepan flyger ner i lådan.
Och det här blir nog the final touch. Eller nej? Det blir inte. För vet du vad som kommer ligga i varje låda också? Handsprit. Jätteviktig grej. Glöm inte nu. Ni vet ju vilken säsong det är. Eller säsong. Ni vet ju vad som händer. Viktigt. Okej, okay, vadå? Är det en surprise som du tycker jag borde lägga ner? Det är lite extra bling bling. Extra bling bling touch. Okej, okay, vi kör en Gantt-klocka på det. Det här lådan är ju helt sjuk. Okej, okay, jag vill att alla ni kommenterar i kommentarsfältet hur mycket ni tror låda 1, låda 2 och låda 3 är värda. Alltså i pengar. Mässigt i, alltså för det här är dyra grejer. Jag vet att skorna ligger, jag vet inte vad skorna ligger på, men om jag får gissa, 7-8 tusen ligger de på, 6 kanske tusen, jag vet inte. Vi lägger in en Gantt-klocka bara för att få en extra flash mitt i allt. Och där, någonstans är den här maxade lådan finally done. Alltså jag är nöjd alltså. Och vi lägger på den där. Okej, okay. All right, så nu har jag byggt 3 stycken olika lådor med olika grejer som jag kommer tävla ut på min Twitch-stream den 7 juni på en söndag helt enkelt. Så glöm inte att följa den, twitch.tv/sambavetå. Under hela streamens gång så kommer jag tävla ut lite lådor och så vidare och det kommer bli fett som fan. Så glöm inte att missa det, 7 juni på en söndag. Tidsmässigt kommer det ligga runt 12-tiden på dagen där kan jag tänka mig. Och det kommer vara fett som fan. Och det har varit fett kul att vara här, riktigt nice. Det här var verkligen något nytt att testa på. För jag har inte superbra koll på så här mode och så vidare, vad som ser bra ut och så vidare. Jag själv brukar vara på med det som ser hyfsat ut och känns skönt liksom. Ja. Är fett. Okej, nu har jag klämmer in här då. Två saker till då, eller 4 olika produkter då. Ja, fyra. Ja, men det blir ju 4. Om man tänker. Ja, okej. Ja, ja, ja. Så vi börjar med nummer 1 då. Högra är samma för båda. Okej. Inte som Samuel, ställ dem hejvilt. Det är ingenting här ju. Nej, jag kommer med. Ja, ja, ja. Ja, du får så här räcka för du vet man. Det är skedar. Har du en där? Där. Är det en sked bara? Ja, det är sked. En sked. Okej, börja med högra. Det är bara en sked ju. Det är en sked i varje behållare. Aha, okej. Har jag någonting på den? Ja, nu. Nu. Vänta, har jag det? Ja. Har jag på? Ja. Jag känner ju vad det är för någonting. Glass. Det är glass. Okej. Okay. Det är fryst filmjölk faktiskt. Det här var ju fan smilet. Tycker du det? Lallar du med mitt liv? Jag testade faktiskt där uppe och helt ärligt, jag har varit förvånad. Men det är svårt. Ja. Okej. Okay. Alltså jag är ju fortfarande inte så här 100% smart. Jag är helt spikad. Okay, vi kör höger då. Ja, den första alltså. Första. Om det var dyrt, räck upp handen. Då har ni fått rätt då. Ja, det där var easy. Jag tycker att det är på konsistensen. Den var lite hårdare. Den alltså, här typ smälter. Allt, smak, allt möjligt alltså. Ja. What the fuck? Det är något framför er. Det är salami. Ja, det känner jag. Det känner jag lukten alltså. Grejen är så här. Jag har customisat lite. Och jävlar, vad är det här för något? Ligger det på det här? Det ligger en klutt i mitten liksom. Kan jag äta den? Nej, jag tror du får bara lukta. Ja, nej, men är det samma höger för mig och han? Ja, okay. Det är det. Vi kan bara hugga in eller? Ja, det är bara hugga in. Jävlar, den där slank in alltså. Som lite groda liksom. Alltså, salami är ju så jäkla gott. Det här bör vara ganska lätt egentligen. Nej, det här är svårt. Tycker du inte det? Nej. Ja, jag måste säga så här. Den ena som jag liksom... Ja, den luktade mycket mer, men smakade lite mindre. Och det andra var typ tvärtom. Så det... Alltså, de har ganska olika smaker, ja, måste säga. Vänta, jag måste fortsätta. Får du fortsätta? Dofta. Okej, ja, men jag har slutit ett svar. Ja, alltså... Den första ni käka. Var det en dyr? Upp en hand, nu. Han är rätt där också. Nej, det var jag. Oj, jävlar. Ska jag säga, jag alltså klippte ut. Jag kände att det var som en stjärna typ. Jag vet, för att den var ju så här stor. Ja. Alltså, ja. Jag chansade bara här. Det luktar mycket mer. Alltså, ni ska se om IRL, alltså det var stor skit på scenen. Alltså, första var fett enkel. Alltså, riktigt lätt. Men glassen var easy. Ja, glassen var väldigt lätt. Jävlar, den stod fortfarande där uppe. Men jag kan säga så här, att salamin var... Jag tyckte tvärtom. Jag kände typ ingen skillnad på glassen. För det är ju konsistens, men inte smak. Alltså, jag har inte 100% smak. Var det stor skillnad på alltså, utseende på dem? Ja. Jag tänker så här, vi grillar ganska mycket här på sommaren och käkar sjukt mycket grill. Så jag tänker bacon kan ju vara riktigt nice att faktiskt ta med. Så vi har 2 stycken här då. Vi har den här som är väldigt mycket dyrare än den här. Så grabbarna ska få varsin skiva då utav de här. Ska vi se om de är så jävla duktiga på grill som de säger. Det här är den dyra. Så vi kör att de får varsin skiva där och så varsin skiva av den här lackan.
Vad ska det bli? Tjena. Tjena, tjena. Nu är det så här att jag kommer ställa ner två tallrikar. Så kommer jag förklara lite för vad det här är. Framför er så finns det två tallrikar. Ni kanske redan känner på lukten vad det är framför er. Någon som vill dra en liten vild gissning? Bacon. Det är faktiskt bacon. Jag har gjort så att det ligger på varsin tallrik så ligger det två skivor. Det ni kommer få göra är att ni kommer få ta från en tallrik. Ja, här har du en tallrik. Ja. Men jag kommer ta tillbaka den. Så gör vi så här att den första tallriken jag håller fram ligger två baconskivor. Okej. Okay. En varsin. En varsin. Vart är den då? Jag håller den framför mig. Så här kan du känna. Där har du en skiva. Ta den. Såna, här kommer den till dig. Vänta. Om du styr ner där har du den. Ja. Så nu, varsågod och käka. Ja, vad gott. Okej, vänta. Oj, jag måste komma ihåg hur det smakar. Vänta. Okej. Ja, right. Det är omöjligt, jag kommer omöjligt. Är det stor prisskillnad? Jo. Varför är den här så stor? Jag kan säga så här, i det här storlek spelar faktiskt ingen roll. Bara käka och se glad ut. Ja, men det är bara käka och se glad ut. Ja, det var jävligt svårt, men jag tror jag vet. Okej. Okay. Ja, så har man inte riktigt käkat klart än. Nej, jag har ingen aning egentligen, men jag kommer chansa. Okej. Okay. Grejen är, den första var lite krispigare, eller hur? Ja. Den hade nästan lite mer smak. Den andra var lite mer, alltså... Jävligt, vad där jag varit flottig. Ja, fy fan, det var nästan så att den typ inte var klar. Nej, jag är klar. Okej. Alltså vänta, det var alltså storleksskillnad på dem var ju enorm. Det var det. Men är det bra eller är det dåligt? Det vet man inte. Om ni tror att den första baconskivan var den dyra så vill jag se en hand upp i luften. Båda två, och då kan jag faktiskt säga att ni har fan rätt, grabbar. Ja, men det var det den första? Den första var den dyra. Nej, det var det. Ja. Nej, alltså jag var helt spikad, jag bara, den andra var dyrare. Men jag bara vände på svaret bara för att. Ja, nej, men grejen var för att om man ser klart och tydligt på den andra som ni käkade. Det är jättemycket fett och grejer. Den andra jag kände fett, men jag säger bara, den första var jävligt. Kolla skillnaden på fett, här var en billig, va? Nej, det här är en dyra. Nej. Jo, jag lovar. Den första hade mycket mer smak. Oh ja. Alltså som fan, jag tror inte man kunde se sådär stor skillnad. Ja. All right, grabbar. Nu ska vi göra en liten annan grej. Mm. Ni ska faktiskt få följa med mig en och en in i badrummet. Jag tänker inte säga så mycket mer än så än att ni får följa med mig. Ja, okay. Vem börjar? Det är när man vågar. Jag ska börja. Tio börjar. All right, vi kör. Tjena. Det du ska få göra idag är något du inte har gjort på 20 år. Det är att tvätta händerna. Det är viktigt i den här tiden att man tvättar mycket händerna liksom. Så vi har två olika tvålar här. Som ni kanske ser så kan ni nog gissa vilken som är den dyra och vilken som är den billiga. Men du ska få tvätta händerna med två olika tvålar. Så du kan släcka det perfekt. Så kommer jag hälla lite tvål i din hand. Ja, så kan du börja tvätta händerna. Vi kan liksom lukta på den. Vi kan känna konsistensen. Mm. Trevlig tvål alltså. Den känns bra. Ja, den gör ju det. Ja. En handduk igen. Ja, absolut. Vill du att du torkar händerna så att de är helt torra? Sen ska du få tvätta händerna igen. Nu ska du få testa den andra två. Känner du så att jag vill att du... Ja, perfekt. Så kommer du få lite tvål där. Sådär, ja. Så kan du bara börja köra loss. Liksom. Så kan du berätta lite vad du tycker och menar. Så den här var ju väldigt mer lös, om man säger så. Den andra var mer såhär... Du har någonting där, liksom. Det här var... Lite mer vätska, alltså mer... Vad tycker vi om lukten då? Lite mer vaniljkänsla, den här andra var lite mer tropisk. Okej, okay, nej det här var för fan, nej, det var inte... Den andra var lite bättre att hänga upp i julgranen liksom. Hur känns det? Var det sant? Ja. Mm. Har du kommit fram till något svar, vad du tror? Den första var den dyra. Den första var den dyra. Det är det. Då kan vi säga till dig att den första var Eldorado. Den var... Okej, Samuel. Ja! Är du redo? Ja, men jag tror det. Du ska få tvätta händerna idag. Ja, ah, nice! Testa på lite olika tvålar faktiskt. Mm. Ja, men jag misstänkte att det var någonting. Det är ju tuffa tider. Tvätta händerna ska man göra... Jag är fortfarande kladdig från baconet. Absolut. Så det är perfekt. Okej, okay. Ja, men vi gör sen. Du är lite blöt så här. Så ska du få börja med den första tvålen här. Som du håller ihop dina händer som en liten skål. Så ska du få lite tvålar med. Sådär, ja. Och så får du liksom, du får köra loss helt enkelt. Tvätta händerna som du tycker att man ska. Den här luktar gott så med det. Den luktar typ vin. Okej, men den var... Ja. Nej, det luktar vin. Jag tänker på nyårsafton var ju lite. Blev det lite? Lite skumpa luktar. Vad tyckte du allmänhet då? Var den härlig? Nej, men den var faktiskt härlig. Det var den. Alltså, det var inte liksom... Alltså, jo, men den luktar och kändes ganska fresh. Mm.
Men ja, jag vet inte fan, alltså, det här är, alltså jag är ingen tvådexpert så jag vet ju inte riktigt. Men nej, för det, man tycker att man borde ha en ganska bra tvål. Alltså man tvättar henne hela tiden så man borde ändå känna. Nu kommer den andra tvålen. Ja, jag vet. Sådär, då får jag köra oss. Så jag med henne. Det luktar ingenting. Luktar kokosnöt. Kokosnöt, ja. Det känns som skum va? Nej, det luktar marsipan! Jag lovar, det gör det! Nej, men fy fan, jag luktar det godare från början. Jag luktar bacon och tassarna än fucking marsipan. Det är synäckligt. Fast nu kommer alla hitta på mig och säga att marsipan är jättegott, men det är jätteäckligt. Marsipan? Ja. Kanske man inte vill tvätta händerna. Nej, går upp med tårta på fingrarna. Ja, det är, vissa kanske tycker det är jättegott. Har du tårt? Jag kan ju säga så här att ibland är det inte det godaste och det bästa, det dyra. Så därför tror jag att den här nu sista som jag hittar på är den dyra. Tror du? Ja. Så här, vi ska ta fram den. Den första som du tvättade händerna med. Ja. Det var Eldorado. Ja, så jag hade rätt. Den andra är en vegansk, ekologisk och klimatkompenserad tvål med lukt av marsipan. Och det bryr jag mig. Jag trodde det skulle vara med... Nej, bambu faktiskt. Bambu. Bambu! Så är vi lite de här regn av den här. Men jag tycker den här luktar ganska gott. Ja, alltså, jag tar mycket hellre den här. Mycket hellre den här. Alltså du sa att den luktar champagne. Men tänk på vin och champagne. Får du inte lite sådana vibes? Nej, Tio tyckte den luktar lite tropisk. Jag håller faktiskt med hand där. Nej, det luktar lera eller marsipan. Alltså det gör det. Det här luktar inte gott. Okej, boys, vi kör lite bonus grej här i slutet nu. Protein, gym, bicka och sådär. Mycket sånt. Så här framför oss har vi två olika proteinbarer. Och det skiljer sig ganska mycket i pris. Det här kostar det dyra per kilo liksom. Eller jag tror det var A. Och det här kostar det billiga per kilo. Wow. Vilken skiva då. Ja, visst var det. Så börja med vilken ni vill. Eller vilken säger så här. Vad var det för nötter den där? Det är inga nötter. Det är inte det. Jag kan inte så mycket om proteinbarer. Så jag tror den här. Ja, är den dyra? Ja. Man vet aldrig det. Den ser så här extra ut och den ser lite fyllig och god ut. Den där ser ut som en jävla spännelse här alltså. Alltså det är svårt med proteinbars faktiskt. Jag trodde alla var exakt lika dyra så. Det är ganska lik men det här stack ut faktiskt. Den här äter förut. Oj, det är svebar. Det är fel kan jag säga. Alltså jag tycker inte det här är gott. Tycker du inte? Nej. Ja, jag tycker proteinbars är skitgott. Nej, jag tycker det blir så här pulvrigt typ. Ja, det är protein. Ja, jag ser hellre en Snickers. Jag tar också hemma. Jag vet inte vilken som är vilken för jag inte förstår det. Det här med krispiga. Har du ens ätit den där? Nej. Men jag tyckte faktiskt att den var jättegott. Alltså jag tyckte att den här hade mer smak. Den bruna. Så jag kan tänka båda var bruna men ja. Ja men den är, den med rispuffar. Du tycker att den smakar flät. Den flät, smala, är dyr. Ja, vad säger du till det? Puffarna är dyra. Puffarna är dyra. Mm. Den första som du tog. Och jag vill inte hålla med Theo. Så du säger tvärtom? Jag säger tvärtom. Då kan jag säga att Theo har rätt. Men om vi ska räkna lite poäng och sådär då? Gissade vi på barnmat? Jag har typ ingen minne från det. Nej. Jo, båda är rätt på den. Jag mår fortfarande smått illa efter det. Ja, det gör det. Det var inte nice alltså. Men jag kan säga så här. Jag räknar inte med mig på den här nu, men jag tror jag satte alla. Jo. Ja, just det. Han hade rätt på två. Och du hade inte rätt. Nej, men det är kul. Ja, det är roligt. Det är jävligt kul. Barnmaten alltså, den var... Det var kul att ni fick äta det. Minne för livet. Jag är lite avundsjuk faktiskt. Ja, men det är svårt också när man har så här blindfold. Jag vet inte, det blir en helt annan grej att käka då. Faktiskt. Det är så att du kan se vad du käkar. Ja. Det gör du inte nu. Nu får du såhär panik. Fatta en video. Äter endast barnmat i 24 timmar. Nej, aldrig. Det får fan du göra. jag tänkte att jag skulle göra det. Nej, men ta med typ Daniel och Kasper. Då får de käka det. Ja, de gillar det. Ja. Det tror jag. Tack så mycket för att ni kollade på den videon. Och glöm inte att vi syns på Twitch på livestreamen. Om ni kollade under hela det stay-hard-klippet. Det hoppas jag fan gör. Det kommer dunder. Då kan ni vinna jävligt feta kläder. Tack så mycket till alla som har kollat annars. Glöm inte att lämna like och prenumerera på kanalen om ni inte har gjort det. Och kommentera grejer som vi ska köra nästa gång. Och gissa. Vad har du gjort där? Hamna i fight med en kund på jobbet. Ja, det var nice. Okay, jättebra. Besök till på jobbet så blir det krigsskador.